Så där ja. Då ska vi ta och sätta igång här uppe. Underbart att se alla. Och varmt välkomna till Skanskas stund här där vi ska prata om den hållbara arbetsplatsen. Vad det nu innebär och hur man får till det. Det är ju onekligen så att man frågar sig om det är vi som attraherar eller det är lunchen. För det var ju fantastiskt många underbara människor här just nu. Det är vi jätteglada för. Det är ju, vad är det, 4000 grejer man kan göra i Almedalen och ni valde detta. Tack för det. Vi ska göra det bästa av det. Jag heter Trine och jag jobbar med den mentala hållbarheten i Öresundsregionen. Med eget företag som heter Energilabbet och brinner väldigt mycket för de här frågorna. Med mig här på scen så har jag två personer som brinner lika mycket, som jobbar med de här grejerna i vardagen också, som också har sett att vi står inför vissa utmaningar, men som också har sett att det finns lösningar. Och det är det som vi vill fokusera lite på. Sofia, ska du introducera dig själv lite? Det kan jag göra. Jag heter alltså Sofia Ekerlund och jag är marknadsansvarig på Skanska Öresund. Skanska Öresund är den del av Skanska som jobbar med kommersiell projektutveckling. Vi utvecklar kontorsbyggnader i kommunikationsnära lägen i framförallt Malmö, men förhoppningsvis framöver här också i Lund. Jag är ute och träffar en massa företag. Prata med dem om vad de står för utmaningar, vad de har för utmaningar idag, vad de behöver för att kunna bygga sin verksamhet vidare och så vidare. Det som man, som jag kan tycka att man tyvärr många gånger glömmer, är företagens allra viktigaste resurs, medarbetarna. Jag sitter ofta och pratar om hur många skrivbord behöver vi, hur ska vi sitta. Och man kan få, jag känner att man glömmer en stor del av frågorna inom kontorsmiljöer som faktiskt kan göra att vi mår bättre. Och med tanke på det så startade jag för 2,5 år sedan en hälsopilot. Lite för att höra vad vår egen personal anser vad som är en hälsosam arbetsplats. Det arbetet har lett vidare till att vi har tittat på hur våra byggnader kan anpassas för att stödja ett mer hälsosamt arbetsliv. Och jag fungerar också lite som talesperson i Norden för vårt arbete med hälsosamma arbetsplatser. Mm. Så superspännande om vi ska gräva ner oss lite i de där konkreta liksom, åtgärderna som ni har gjort. Men Kristina, hej. Ja, hej! Gott att ha dig med här på scenen också. Berätta lite vem du är. Ja, hej. Kristina Ström Olsson heter jag och jobbar som hälsostrateg på Länsförsäkringar. Och hälsostrateg, ja, vad är det? Det handlar ju så mycket om både vår egen hälsa, men framförallt hälsosamma arbetsplatser är det jag brinner för. Så det är allt från arbetsmiljö till faktiskt individs eget ansvar och arbetsgivarens ansvar. Och Länsförsäkringar är ju ett försäkringsföretag med över 6 000 anställda och lokalkontor i hela Sverige. Så de lokala frågorna blir också väldigt viktiga. Och självklart har vi Länsförsäkringar Gotland med oss också idag. Och vad gäller frågorna kring arbetsmiljö och psykisk ohälsa och sjukskrivningar. Vi ser så mycket som har hänt i samhället de senaste åren. Och det här är någonting som jag tycker känns så viktigt, för att vi ser hur de sjukskrivningarna på grund av psykisk ohälsa har skjutit i höjden de senaste 6-7 åren. Och vi ser att det är en utmaning för arbetsgivarna. Och jag kommer gå in lite mer senare på faktiskt hur arbetsgivare och medarbetare känner kring det här. Om de känner att de har kompetens och det stöd som behövs för att kunna agera. För att som det ser ut idag så går ju väldigt, väldigt liten del av vården, den offentliga finansieringen, till förebyggande arbete. Det är väldigt mycket reaktivitet i vården idag. Och det här vill jag att vi jobbar tillsammans med för att kunna jobba mer med proaktiv hälsa. För kan vi förebygga sjukdom och förebygga ohälsa så har vi så oerhört mycket att vinna. Självklart mest för individ, men även jättemycket som arbetsgivare och samhälle. Mm. Härligt. Ja, så vi har liksom rätt pusselbitar här uppe. Tanken är, ni äter och så matar vi med inspiration och tips. Vi tänkte vi skulle försöka vara så konkreta som möjligt och inte bara prata teori, utan verkligen dela med oss av vad som har lyckats för oss och vad som inte har funkat. Och jag har gjort en hälsopilot tillsammans med
Öresundskraft som är ett energibolag i Helsingborg med cirka 400 medarbetare där vi har jobbat över 3 år nu med de här frågorna, så jag kommer att dela med mig av dem. Så jag agerar lite moderator som är lite väl passionerad för att hålla tyst ungefär. Så med det sagt så tänkte vi att vi skulle börja med att bara måla upp en bild av den förflyttningen som vi tror måste till för att vi ska börja och liksom se en, att det börjar hända saker inom det här området på arbetsplatserna. Vi ser ju att vi de senaste åren har förflyttat oss väldigt mycket när det kommer till hållbarhet när det gäller miljö. Vi börjar förstå det nu, vi börjar förstå att vi måste ta till oss ny kunskap omkring det och tänka lite annorlunda. Men vi har inte riktigt gjort den förflyttningen när det kommer till hållbarhet, när det kommer till den mentala hälsan. Att skapa mentala arbetsplatser, en hållbar arbetsplats och en hållbar företagskultur, hållbara medarbetare. Och det måste vi börja och liksom prata ihop oss om. Och där handlar det ju om att ta till sig ny kunskap, att testa saker, att få nya insikter tillsammans. Och då är det 5 förflyttningar som vi har pratat mycket om tillsammans, som jag tänkte bara lägga ut lite som en plattform för dialogen här idag. Så får ni avbryta mig om jag har tänkt fel eller om det är något ni vill komplettera. Den första är den som du är inne på, Kristina, och det är ju att vi måste gå från det här reaktiva till det förebyggande, till att tänka hållbart omkring de här frågorna. Att vi inte hela tiden håller på att fixa det sjuka, utan att vi börjar skapa förutsättningar för det friska. Och det är liksom ett grundläggande steg som måste till inom alla ledningsgrupper, inom företagen, för att vi börjar tänka i rätt bana omkring det här. Jag var på ett jätteintressant seminarium innan där Lisa som var med i panelen där, som är läkare, pratade om det som vi också pratar jättemycket om, att egentligen i grunden så är ju inte stressen i sig problemet, utan problemet är ju bristen på återhämtning. Och jag tror att vi måste göra en förflyttning från att prata så mycket om stress till att vi börjar prata om lösningen. Hur får vi till återhämtningen i vardagen? Hur flätar vi in den i små portioner i vardagen för att vi ska liksom vara hållbara hela vägen? Så det är den ena förflyttningen. Är vi med på den? Mm, absolut. Ja. Och ni får avbryta oss också här i publiken om det är saker som ni vill addera till det hela. Sen är det här med att vi hela tiden fokar på sjukskrivningarna. Att det varje gång vi pratar om vad kostade oss att vara så ohälsosamma på arbetsplatsen, och så mäter vi det i sjukskrivningar. Vilket egentligen ju bara är en väldigt liten del av det hela. Jag tror att det var någon här i Almedalen som kom ut med en studie, var det Feel Good Företagshälsovård som kom ut med en studie förra året där man sa att det är egentligen bara 1/3 av produktionsbortfallet som faller under sjukskrivningarna, men 2/3 som faller under den andra delen, det vill säga den här vardagsstressen som alla bär på när man kommer in på arbetsplatsen och inte riktigt kan prestera på topp. Därför att man har helt enkelt inte med sig sitt bästa jag till arbetsplatsen. Så att, ja. Nej, fortsätt. Nej. Nej, men jag såg en liknande undersökning nu också, så där man räknar med att vad vi egentligen kallar sjuknärvaro, alltså att vi inte är frånvarande på jobbet, men vi är på jobbet men vi kan liksom inte prestera på topp. Den kostar egentligen företagen ungefär, ja, uppemot 10 gånger mer än vad sjukskrivningarna kostar. Så att det är ju otroligt mycket pengar. Det finns också en global undersökning som visar att 37% presterar optimalt på arbetet. 37%. Vi har 63% som själva säger att de inte kan prestera optimalt. Och det kostar ju naturligtvis företagen och samhället en massa pengar. Ibland kallar vi ju den här sjuknärvaron för en dold sjukfrånvaro. Man talar inte om det. Och så ska det inte behöva vara. Alltså här handlar det så otroligt mycket om samtalen och kommunikationen mellan människor som vi nog kommer in med på. Så en förflyttning från att när vi pratar om ohälsan på arbetsplatser inte bara tänka sjukskrivningar, utan också vad kostar det oss att inte vara innovativa? Vad kostar det oss att vi inte är produktiva? Vad kostar det oss att vi inte liksom kan lyssna ordentligt till våra kunders behov och alla de här grejerna? För allt det här hänger ihop.
Sen är det en annan förflyttning som vi har pratat mycket om, och det är att göra den förflyttningen från den fysiska hälsan och det fysiska liksom fokus till den mentala hälsan. Vi har blivit efterhand bra på att uppmuntra våra medarbetare och ledare till att faktiskt röra på sig, att vila kroppen. Men när vilar vi hjärnan i allt detta? Och är det någon som behöver vila just nu, så är det våra hjärnor som belastas mer än någonsin och som får ta in mer information, ta ställning till saker mycket fortare än vad de någonsin har behövt göra. Så att den förflyttningen också, att börja prata om den mentala hälsan. Vi har haft mycket fokus på ledarskapet, gruppdynamiken, arbetsmiljön, men vi har inte liksom satt den mentala hälsan i fokus. Nej, och den är ju lite svår, den här mentala hälsan. Vi har gjort undersökningar, för 5 år sedan gjorde vi en undersökning där vi ställde frågan till medarbetare om de känner sig trygga med att prata med sin chef om hur de mår. Och som ni säkert kan gissa också, vad blev svaret då om man ställde frågan kring hur kände du dig? Känner du bekväm med att berätta att du har skadat dig fysiskt eller brutit benet? Ja, det är inga problem. Det är naturligt för oss. Men när det kom till att berätta om den psykiska hälsan, att man inte mår bra, så var det oerhört få som kände sig trygga med att prata med arbetsgivaren om det. Och det berodde ju dels på att man inte vill visa sig svag, eller att man inte har skapat den öppna dialogen mellan medarbetare och chef, men också att man i viss mån var rädd för att förlora jobbet. Mm. Nu gjorde vi den undersökningen precis nyligen igen, och glädjande nog så ser vi faktiskt att det har skett en förflyttning. Vi har blivit något bättre på att prata om hur vi mår, och det är väl kanske den enda fördelen med att den psykiska ohälsan har ökat och alla har sett statistiken, att man pratar mer och mer om det. Men fortfarande är det många som inte känner sig trygga med att prata om den frågan. Så där har vi ett stort jobb att göra på företagen. Och jag tror en del i det jobbet, det handlar ju liksom om att skapa trygghet i att det är frågor som man kan diskutera med chefer och kollegor och ledare. Men det handlar ju också om att se till att våra ledare och våra chefer har rätt förutsättningar. Att man har kunskapen att kunna jobba med de här frågorna. Så att när medarbetare kommer och lyfter det, så ska man ha rätt verktyg för att kunna hjälpa till. Mm. Så den, och sen så har vi då den fjärde förflyttningen, och det handlar egentligen om att flytta från ledarskapet och addera det personliga ledarskapet i det hela. Att få till den där kärnan att faktiskt klä på individen för alla de komplexa, svåra beslut som måste tas i vardagen. Och där, Lisa, förlåt att jag avbryter dig igen, men jag tyckte ni hade så bra i eran panel innan också om den här mentala skyddshjälmen som arbetsgivarna gav en mental skyddshjälm för att man fick en maskin eller någonting i huvudet. Nu måste den här mentala skyddshjälmen omdefinieras. Hur skyddar vi hjärnan på arbetet? Så det är arbetsgivarens roll att se till att det finns. Men hur kan jag ta ett personligt ansvar? Hur ser jag till att jag tar på den här hjälmen och nyttjar de här förutsättningarna som faktiskt ges på en arbetsplats? Så att det personliga ledarskapet måste i fokus och verkligen klä på dem. Och sist men inte minst så pratar vi också mycket om det här att HR kan inte äga denna frågan bara. Det här måste liksom bli en större fråga. Den måste vara behandlad precis lika viktigt som när vi pratar produktutveckling eller kundservice eller de andra bitarna. Så måste vi få in dialogen omkring hur får vi medarbetarna att må bra så att de kan prestera bra. Och den frågan måste ut i alla avdelningar, grupper och så vidare. Och är man ett litet företag måste man se till att ha något stöd som man kan bolla med. Precis. Bra. Så vi har de här förflyttningarna som måste göras. Hur ser det ut egentligen? Ska vi måla upp en bild av hur ser en riktigt bra, hållbar arbetsplats ut när det väl funkar? Vad är det vi arbetar oss mot, Kristina? Mm. Tydliga spelregler skulle jag vilja säga för alla. Om man tittar på dels det systematiska arbetsmiljöarbetet, om man arbetar med det så kommer man väldigt långt. För det handlar dels om ett tydligt ledarskap. Att man som ledare ser till att kontrollera, leda, följa upp verksamheten och ha de här regelbundna medarbetarsamtalen. För där ser vi att det är många som inte har det idag, fast de vet att det är ju faktiskt någonting som gör stor skillnad, även om man tycker sig känna igen sin medarbetare och veta hur den presterar. Men det handlar inte bara om prestationen och att man har, jag vet vilken förväntan jag har på dig och du vet vilken förväntan du har på mig, utan att man också faktiskt sätter sig ner och frågar, hur är det med dig idag? Hur mår du?
Så våga fråga och våga också berätta. Det är liksom grunden i medarbetarsamtalet också. Men sen också se till där att man faktiskt har nolltolerans mot kränkningar och mobbning. För det är ju faktiskt det allvarligaste. Det visar ju också undersökningar. Ganska självklart kanske att det är det man tycker är den allvarligaste risken. Och det är lättare att undvika det om man faktiskt har en öppen dialog. Och också se över arbetstider och arbetstidens förläggning. Mm. Så det är några viktiga delar. Mm. Vad tror du, Sofia? Alltså jag har ju en drömbild eller en vision av en arbetsplats som ger lika mycket energi som den tar. Vi pratar ju väldigt mycket, eller man fokuserar mycket på hur många timmar vi arbetar, men om man då håller sina 8 timmar per dag men kommer hem helt slut, så är det ju inte en bra balans. Utan jag önskar att man skulle kunna skapa ett kontor. Så när man kommer på morgonen så är man full med energi och känner sig taggad inför dagen. Och när man går så är man lika full med energi och känner att man kan ägna sig åt sina fritidsintressen. Och jag är ute och pratar ibland om vårt arbete med hälsosamma arbetsplatser och tycker att det är väldigt intressant att höra vad andra tycker. Nu är vi ju väldigt många här, men jag brukar ställa frågan, liksom, man ska fundera på en plats där man verkligen mår riktigt bra. Liksom, var ser du dig själv när du tänker på hälsa och välmående? Och svaren är väldigt ofta kopplade till naturen. Det handlar om dagsljus, det handlar om vatten, det handlar om frisk luft, det handlar om grönska. Men faktum är att vi spenderar 90% av vår tid inomhus. Så byggnaderna har ju otroligt stor inverkan på hur vi mår. Så en annan sån drömbild är ju att kunna på något sätt implementera de positiva effekter naturen har på hälsa i en inomhusmiljö. Något som vi har gjort som jag tycker fungerar väldigt bra också, det har med ledarskapet att göra, och det är att vi jobbar strukturerat med både ledarskapet, med utbildningar, med uppföljningar också, så att man får både stöd men också krav på sig, men också självledarskapet. Och självledarskapet handlar ju om flera delar, både uppmärksamma att jag tycker du är viktig, jag tycker du är kompetent, vill du ta ansvar? Ja, det vill alla medarbetare. Men att man också får då den autonomin och ta det ansvaret, så att man känner också ökad delaktighet. Det har varit oerhört positivt i våran organisation. Alla känner att de bidrar på ett sätt och att de har möjlighet att påverka och förändra och utvecklas. Tror ni att det är viktigare än någonsin att vi pratar om de här frågorna? För det är ju ingenting nytt egentligen. Men är det liksom, är det nu vi måste verkligen sätta på det på agendan mer än vi har varit innan? Jag tror att det är viktigare. Mm. Vi ser arbetsmarknaden, hur den ser ut idag. Den är lite annorlunda än vad den var för 20 år sedan. Det går oerhört fort, flexibelt. Vi har ett otroligt informationsflöde. Ökade krav på oss själva, kanske ökade krav på andra. Allt som ska presteras under en arbetsdag och under privatlivet. Så jag tror det är oerhört viktigt att vi är tydliga i kommunikationen och förväntningarna. Ja, det är ju absolut en jätteviktig fråga. FN har ju detta som ett av sina 17 globala mål. Och då handlar det egentligen inte bara om att öka hälsan i fattigare länder, utan man menar att god hälsa är en grundläggande förutsättning för att vi ska kunna bidra till samhällets utveckling. Så jag tror absolut att detta är någonting som vi behöver jobba med. Mm. Man behöver också se att det här är frågor som handlar om investeringar och inte kostnader. För varje krona man lägger på mer välmående personal så får man ju så otroligt mycket i retur. Så att jag tror att för att man ska kunna vara ett hållbart företag så behöver man jobba med de här frågorna. Om man tittar på de som kommer ut på arbetsmarknaden idag så ställer man också helt andra krav på sina arbetsgivare. Där man menar att arbetsgivaren ska ha större ansvar. Så att jag tror att det kommer att bli betydligt mycket lättare för företagen att behålla och rekrytera personal genom att jobba med frågor kring hälsa och välmående. Jag tror det du är inne på lite där är ju en av de där insikterna som man plötsligt, som det känns som att vi börjar komma till insikt med lite fler saker, just det här att det handlar egentligen om lönsamheten också, liksom att vi har tagit det som ett mjukt värde som inte, ja, det är väl trevligt om vi gör det men inte riktigt behövs, till att vi nu förstår sammanhanget att det faktiskt påverkar på alla nivåer. Fredrik Laloux, som är jätteintressant forskare och författare som har skrivit Reinventing Organizations, fantastisk bok att läsa omkring just
just vad är det som funkar i de här framgångsrika företagen i framtiden. Och i den boken så pratar han konstant, han kommer konstant tillbaka till liksom att organisationer som har fått med människan, som är humane and soulful and purposeful and liksom skapar förutsättningar för den friska människan, får lönsamhet på alla nivåer liksom. Så att det, jag tror att vi är fler som har kommit till insikt av att det här påverkar liksom de siffrorna också i verksamheten. Finns det andra insikter, om man nu pratar om att förändring börjar med insikt, finns det andra insikter som man måste komma till för att liksom verkligen få alla att engagera sig i frågan internt? Vi är olika, det är väl en insikt. Kommer man till den, då är det lättare också att jobba för att hitta personanpassade lösningar, både vad gäller hälsa men också arbetsdagen och planeringen. Ja, men jag tror, om man tittar på Skanska som företag, så är det nog ganska många företag som har varit igenom liknande resor, och kanske även som privatperson, där man egentligen tittar på vem är jag idag och vem är det jag vill vara. Skanska omarbetade sina värderingar för ungefär 2 år sedan. Vi skaffade egentligen inte nya värderingar, utan vi utvecklade egentligen de som redan fanns. Från början hade vi värderingar som byggde mer på att vi inte skulle göra fel. Och idag står vi med värderingar som handlar om att vi ska göra rätt. En av dem, Care for Life, handlar ju om precis det som vi står och pratar om här idag. Att vi ska ta hand om, ja, dels vår värld naturligtvis, men människorna som finns där också. Och jag tror att det handlar väldigt mycket om det som du började med, Trine. Att man jobbar proaktivt och skapar förutsättningar egentligen för det friska istället för att jobba med det sjuka. Ni ser väl er också som, ni är en samhällsbyggare. Absolut. Inte byggare liksom av... eller också bygga, men såklart att absolut. Det är en annan syn på er själva också i det. Absolut. Och där kan man ju titta på, jag sa innan att vi spenderar ungefär 90% av vår tid inomhus. Så den byggda miljön skapar ju förutsättningar för hur vi lever. Och vi har ju faktiskt byggt ett samhälle som oftast leder till fysisk inaktivitet och ohälsosamma vanor. Man kan bara ta som ett exempel när man kommer in i byggnader och hotell brukar jag ta. Det blir lite, man blir väl lite miljöskadad, men man kommer in på hotell, man checkar in och många gånger får man fråga i receptionen om det finns någon trappa man kan ta. För man visas ju direkt i hissarna och ibland har man kanske bagage, det är lite självklart. Men det är inte helt enkelt att hitta trapporna i en byggnad. Och det är ju faktiskt så att så som vi utformar miljöerna så kan det också fungera som en katalysator. Vi är lata som personer och vi väljer liksom den enklaste vägen. Och presenteras man inför en trappa precis när man kommer in, ja, men då är ju sannolikheten större att man tar en. Så som samhällsbyggare vill vi ju naturligtvis vara med och bryta trenden kring det som vi känner att vi delvis har byggt upp idag och titta på hur de miljöer vi utformar faktiskt främjar det positiva. Och vi tror att man kan skapa byggnader som där det hälsosamma valet faktiskt kan vara det valet som är det självklara. Jag tänkte gå tillbaka till det Sofia sa från början där. Du sa att man får huruvida man ska göra fel eller rätt. Ja. Hos oss då hårdrar vi lite att säga att man får göra fel. Det är okej att misslyckas. Och som prins Daniel sa till när vi pratar om unga psykisk ohälsa, man måste få misslyckas. Och det är ju samma hos oss. Man måste, alla är vi människor. Och där tycker jag att det som är viktig insikten som vi har fått är att tänka helhet. Sen 5 år tillbaka i alla fall så har vi försökt att tänka helhet kring det här med det lönar sig att investera i förebyggande. Jobba på det här med kommunikationen och våga prata och våga fråga. Se till att ha tidiga insatser så att du kan hjälpa till snabbt om olyckan ändå är framme. Och se till också att nudja och locka till mer rörelse, vardagsrörelse. Gå upp någon gång i timmen, ut med promenadmöten. Se till att det finns möjligheter till fysisk aktivitet, men också sociala aktiviteter. För det vet vi också att vi mår så oerhört bra av. Och ha en social kontext och ett sammanhang. Men sen också återhämtningen. Och återhämtningen skulle jag vilja säga är en av de största utmaningen för många av oss idag. Hög prestation, många mål, tydliga mål kanske. Men vad tog den där pausen vägen när man inte tänker på jobb?
Så det är viktiga delar. Mm. Och den sista insikten jag skulle vilja lägga till där är just när man söker på psykosocial ohälsa i appen för Almedalen, så är det ju många av oss som nog har sett att där är ett antal programpunkter som just handlar om den psykosociala ohälsan bland våra ungdomar. Och det om något måste ju vara någon form av väckarklocka för oss allihopa, att liksom vi måste börja och ta tag i den här frågan och lösa frågan. Och jag tror att arbetsplatsen är en väldigt viktig plats där vi kan liksom påverka, eftersom vi spenderar så mycket tid där. Men också för att vi sen går hem och inte orkar att engagera oss i oss själva och vår egen hälsa, våra nära och kära, eller det föreningslivet som kanske är grunden för mycket av det som vårt samhälle står för. Så att någonstans så är det liksom en viktig fråga, både från lönsamhet för företaget men också från ett samhällsperspektiv. Nu tänkte jag att vi skulle bli konkreta. Jag tror att det är jättemånga som är supernyfikna på vad ni har gjort och liksom vilka lärdomar ni har tagit till er av det. Kristina, ska vi börja med att liksom grotta ner oss lite i hur Länsförsäkringar har jobbat dels internt men också hur ni har tagit med den kunskapen till att jobba externt? Ja, men absolut. Jag kan ta på mig två hattar. Och ett oss som företag och ett vi är ett försäkringsbolag. Vi jobbar med trygghetslösningar. Vi skapar lösningar på sånt som kanske det offentliga inte når fram helt, där vi behöver komplettera. Och vad gäller oss som företag så har jag redan tjuvstartat lite där när jag har berättat hur vi har jobbat med ledarskapsfrågorna och självledarskapet. En väldigt viktig del med prestationsstyrning och där vi ger och tar och lyssnar på varann och ger oss möjlighet att utvecklas. Och också ge konstruktiv kritik och lära oss någonting av det. Men sen också vad gäller de tidiga insatserna, så det är någonting som är väldigt viktigt att vi har sett, att man kan få, att det finns ett stöd att få. För chefen kan ju inte allt, utan vi har HR som du säger, vi har en företagshälsovård. Det är viktigt att gå på hälsoundersökningar när man uppnår en viss ålder. Det gäller att se till att man har någonstans att vända sig om man inte mår bra. Så vad vi har gjort sedan 5 år tillbaka, så har vi försökt att se helhet. Så inom ramen för vår sjukvårdsförsäkring, som man kanske sedan tidigare känner igen som en väg till snabb operation för högavlönade chefer. Det var ju många år sedan den såg ut så. Numera så är det ju någonting som är för oftast alla anställda på företag, alla branscher, hela landet och alla inkomstnivåer också, skulle jag vilja säga. Men det viktiga där i den utvecklingen var att vi utarbetade ett koncept med för mycket förebyggande hälsotjänster, så att man kan gå in tidigt när man mår bra eller när man mår lite, ja, sådär. Gå in och göra hälsoprofiler, få hjälp med stresshantering, få hjälp med sömn, få hjälp med kost och motion, ångest, oro. Så gå in där helt anonymt och göra individbaserade program när du vill och vart du vill. Så den flexibiliteten och komma in lite där på innovation. Till det har vi kopplat då ett samtalsstöd just för att kunna ha den här tillgängligheten om det är någonting som inte känns bra. Om man kanske känner att man inte vill gå till chefen med frågan, så ska det finnas en oberoende expertresurs som kan hjälpa till där. Med psykolog eller det kan vara privatekonomisk rådgivning. För vi ser inte skillnaden på om det är ett problem som har uppstått på jobbet eller i privatlivet. Oavsett så drabbar ju arbetsgivaren. En annan viktig del har varit att kunna hjälpa till tidigt om det finns risk för sjukskrivning, lång sjukskrivning. Så att då ta hjälp av en oberoende expertresurs som kan se till att göra en utredning och se vad är det den här individen behöver för att må bättre. Ofta ser du en kombination av lösningar man behöver hjälp med. Och att då få den hjälpen i närtid. För vi vet att när det gäller psykisk ohälsa så är det så mycket större risk att det blir en lång sjukskrivning. Och redan efter någon månad så är det ju svårt att komma tillbaka. Så de tidiga insatserna är så oerhört viktiga där. Mm. Så då kan man alltså, man kan gå in liksom i lugn och ro själv och göra en analys. Och sen så där ser man de verktygen då. Är det liksom en liten kurs där? Eller? Där ser du om du har indikation på att du inte mår bra och behöver hjälp. Och man kan även välja om man vill ha tips och råd där. Det byggs upp en liten verktygslåda så du får meddelanden regelbundet med tips och råd sen. Och så kan du alltid ringa samtalsstödet om du behöver lite extra råd. Har det tagit lång tid att förankra detta bland ledarna, liksom att uppmuntra sina medarbetare att nyttja? Jag ska säga, det är en pågående process. Göra det, det är en pågående process. Det är det som är utmaningen. Är detta informationsflöde som är att hinna med det som chef? Och där tycker jag att det är väldigt viktigt att man som chef ser vad man faktiskt har för möjligheter. Och som medarbetare också, att ta till sig det stöd som finns. Och även för chefen behöver ju hjälp
Och där finns det ett chefstöd också naturligtvis, som hjälper till i de olika frågorna. Och där det finns också upparbetat ungefär som det systematiska arbetsmiljöarbete som man behöver bedriva vad gäller social och organisatorisk arbetsmiljö. Att man får en checklista med punkter så att man kan vara lite uppmärksam på vad det är man behöver tänka på i vardagen. Jättespännande. Ska vi hoppa vidare till Sofia? Nej, men vi har ju naturligtvis ganska ett stort företag. Vi har samarbete med Feelgood som där vi har ju eller jag har hälsoundersökningar och har möjligheter till en massa olika typer av hjälp från röd till grön. Är det något program som heter där man egentligen tittar på det som är problem hos mig och så får jag utveckla det. Men vår erfarenhet var att vi hade väldigt svårt, precis som ni säger, att få medarbetarna till att använda det eller att man liksom tar den hjälpen som finns. Så att jag tyckte det var lite intressant. Liksom. Okej, vi pratar om att vi vill vara hälsosamma och vi ställer krav på arbetsgivaren. Men vad är egentligen en hälsosam arbetsplats för oss själva som faktiskt jobbar med att utveckla kontor och arbetsplatser? Så för 2,5 år sedan så startade jag en hälsopilot på vårt kontor. Och vi började med att titta precis det som Trine inledde med, rörelse. Hur rör vi oss mer? Stillasittande och inaktivitet är ju faktiskt en av de största hoten mot folkhälsan idag. Och det är också någonting som är ganska lätt att ta på. Det är lätt att liksom försvara om vi skaffade aktivitetsarmband. Man kunde se hur mycket eller hur lite man hade rört sig under dagen. Man ser hur många trappor man gick. Det är väldigt lätt att mäta. Så det kändes ändå som en del som var ganska lätt att jobba med. Men vi byggde sen vidare på det och jobbade mer med den mentala hälsan. Och det är ju klart mycket utmaningar där omkring. Men vi började med att försöka lägga en grund kring vad är det egentligen våra hjärnor behöver. När gör man vissa arbetsuppgifter mer effektivt än till exempel på morgonen så kanske det funkar bättre eller än man gör det på eftermiddagen. Hur lägger vi möten under dagen? Avstämningsmöten, ska det komma när vi är som mest innovativa och kreativa? Eller är det kanske liksom i slutet av dagen när vi bara behöver bocka av lite? Vi jobbade mycket med frångänglighet och tillgänglighet. Det är ju i dagens uppkopplade samhälle en väldigt intressant fråga. Och hade väldiga diskussioner kring, ska man sätta upp regler? Är det så här att man får bara mejla mellan denna och denna tiden? Hur lång tid får det lov att dröja innan man svarar på ett mejl och så vidare? Vi jobbade också, precis som du har pratat om, kring sömn som ju naturligtvis är jätteviktigt för vår återhämtning. Men kan vi också hitta andra sätt för återhämtning? Vi behöver ju återhämta oss på andra tidpunkter än när vi sover. Så det tittade vi väldigt mycket också på. Hälsopiloten är ju idag avslutad och jag tror att vi kanske kan komma till lite slutsatser sen, men arbetet pågår ju naturligtvis. För ett år sedan så valde vi att registrera vår egen verksamhet för en certifiering enligt WELL. Och det är en ganska ny amerikansk certifiering som utgår helt från hur den byggda miljön påverkar människorna som befinner sig där. Och den bygger på 7 års medicinsk och vetenskaplig forskning. Och det är ungefär 100 parametrar som man mäts på. Där allting är kopplat till något organ eller något system i kroppen. Så det håller vi på att implementera på kontoret. Och det är ju jätteintressant att titta på vad det liksom medför för förändringar i kontorsmiljön. Men också väldigt mycket kring ledarskap, kring policies. Hur kommunicerar vi kring de här frågorna på kontoret? Vi har gått vidare med det här med att jobba med hjärnor. Så vi har startat upp ett samarbete med Katarina Gospic som är hjärnforskare som heter Relax, Recharge, Restart. Och ta till oss lite digital teknik där. Så det kommer att vara VR-klassrum där vi får lära oss mer om våra hjärnor. Och syftet är egentligen att vi ska öka effektiviteten samtidigt som vi minskar stressen för att vi ska kunna arbeta mer hållbart. Spännande. Jag har varit på den här frågan med vardagsmotion en del också. Jag tänker på när du nämnde det. För där ser vi ju att vi svenskar tycker att vi är ganska duktiga på att motionera. Hur många här tycker att de motionerar tillräckligt?
Ja, det var självinsikt. enligt undersökningar är det 70% som anser att de gör det, men det är 7% som gör det. Så där har vi också gjort lite innovativa piloter, provat oss fram, och vi är mitt uppe i det arbetet. Det ena arbetet heter Hälsointegratorn, och det är egentligen RISE och Karolinska institutet som har tagit fram en infrastruktur kring det. Och målet med den, nu provar vi den, och Länsförsäkringar är en av de företag som är med tillsammans med faktiskt lokaltrafiken i Stockholm, apoteket med flera. Det handlar om att med digital hjälp se till att skapa en genomtänkt plan för hur man vill förändra sin livsstil. Så det handlar inte bara om motion, det kan vara kost, sömn och så vidare också. Men där får man tillsammans med en hälsocoach den hjälpen att se till att sätta en plan och med löpande uppföljning, så att man har den här coachen som också kollar av läget. Det är den delen. Sen har vi någonting som heter Lev friskt. Och där hjälps vi åt, där det är många fler inblandade som ska hitta lösningar för att skapa den ultimata appen. Vi behöver lärdomar och insikter kring vad just är bra för dig. Vad är det som får dig att gå upp i soffan? För det är ju så otroligt individuellt vad man faktiskt går igång på. Vad är det som gör att man förändrar och börjar röra mer på sig? Så där försöker vi genom olika tester att skapa insikter kring olika aktiviteter och hur vi skulle kunna få en fungerande plattform för det som fångar så många som möjligt till vardagsmotion och glädje. Och jag tycker det är så underbart här när du står och säger vardagsmotion, för det brukar vara en av mina sådana mantran, att det här handlar ju inte om kroppsideal och det handlar inte om elitidrott. Det spelar egentligen ingen roll om man tränar jättehårt på gymmet en timme på lunchen och man sitter ner resten av dagen. Utan det är ju de här upp och röra sig lite då och då, att vi tar trappan istället för hissen, att vi tar, som du pratar om här, ett promenadmöte. All den här vardagsmotionen, det är egentligen den som gör den stora skillnaden. Så vi måste inte vara elitidrottare, vi kan ha hur bra hälsa som helst genom att stå upp och arbeta lite, röra på oss lite då och då. Och där tycker jag det är lite kul att nämna ett program som vi har gjort tillsammans med Öresundskraft då, de här sista 3 åren. Därför att där har vi, där håller de redan på väldigt sedan lång tid tillbaka att jobba med de här frågorna. Men vad de kände var att de saknade det personliga ledarskapet och den mentala hälsan. Och där satte vi ihop ett program till dem där vi då, vi har faktiskt skrivit en e-bok som, där vi delar med oss av alla våra misstag och också våra erfarenheter som ni kan ladda ner gratis på nätet som ligger inne på energi.se ifall det är någonting som ni undrar där. För jag tror det är viktigt att vi börjar dela med oss av våra erfarenheter. Men vad vi bestämde där var att vi skulle göra ett 2-årsförlopp och sätta det liksom personliga ledarskapet i fokus och lära våra medarbetare och ledare att prestera och må på topp utifrån sitt bästa hållbara jag. Och den första utmaningen som man står för när man ska göra ett sådant program är ju hur 17 skapar vi egentligen förändring i verksamheter idag. Eftersom allting går så fort och det är lätt att man gör någon app och så händer det ingenting, eller man tar alla ledarna, tar dem till en kursgård och så förväntar man sig att de ska skapa den här förändringen. Och där bestämde vi oss för att egentligen så sker ju förändring över en väldigt lång tid genom små, små påminnelser i vardagen som kommer från källor som man känner sig trygg ifrån. Ungefär samma förändring som man har gjort när man förhåller sig till ekologisk mat. Då har det ju varit små påminnelser, artiklar, nya produkter över säkert 10 år. Så vi bestämde oss för att över 2 år så skulle vi påverka alla i verksamheten, de 400 medarbetarna, med små påminnelser. Det kunde vara ett klistermärke på kaffemaskinen, det kunde vara en liten mikrokurs, det kunde vara ett litet event, det kunde vara en banner som var någonstans, det kunde vara anslagstavlor. Överallt så försökte vi att sätta in små tankar och påminnelser i vardagen så att man hela tiden fick en känsla av att det här är en organisation som vill att du ska må bra, för då vet vi att du kan prestera bra. Och de 4 områdena, jag tänker då i kontrast till att vardagsmotion som såklart också främjas inom Öresundskraft, men där man faktiskt valde att fokusera på att ge medarbetarna kontroll, lära dem att ta kontroll över tempot i livet, att kliva ur tidsofferrollen och verkligen gå in och ta kontroll över tempot i vardagen och känna att det är jag som kan sätta tempot. Hur gör jag saker och ting i sin rätta takt, hur mår jag bra i det jag gör? Vi satte fokus på
tankarna, att ta kontroll över tankarna. Lärde dem att det är precis lika mycket som vi kan jobba fysiskt med våra kroppar, så kan vi jobba med den mentala hälsan också. Det finns massa redskap till det. Har tagit in inspiratörer då som har visat de olika sätt. Vi satte fokus på fokus, att lära sig att stänga av bruset, att zooma in, sluta och duttjobba och istället göra en sak i taget och vara här och nu och inte i framtiden och inte där det är någonting som precis har hänt. Och sen lärde vi dem att pausa mera, att få till det här att det är inte stressen utan återhämtningen som måste, inte stressen som är problemen, återhämtningen, brist på återhämtning. Så justera, fokusera, reflektera och pausa mera var fyra ben som vi har jobbat på nu i 3 år i verksamheten, att sakta men säkert försöka att få dem att förstå de här sakerna och ta till sig de verktyg som finns i vardagen för att förflytta dem mentalt kring det här. Och detta då i kombination med allt annat de gör också som är fantastiska åtgärder. Men det var kul och modigt och framtidsrustande tyckte jag att just få jobba på det sättet, att tänka till lite grann bara kring den mentala hälsan och skapa hjärnfrid i det. Häftigt. Ja. Jag tänkte vi skulle avrunda med lite i, så här liksom, vad skulle vi vilja att alla tog med sig för lärdomar som misstag eller svårigheter som man stöter på, och hur vi alla på något vis kan bli bättre tillsammans genom att börja och dela de här sakerna. Några saker som ni vill ta upp eller? Ja, på en väldigt övergripande nivå. Våga ta ansvar och våga dela med dig av goda erfarenheter. Samarbeta. I flera frågor har vi valt att göra så att vi har rullande redaktörskap. Vi har rullande ansvar för de sociala aktiviteterna, för joggingrunderna och så vidare. Jag tror på det där med delaktighet, att alla har en roll att spela. Vad tänker ni om det här? För att ofta så stöter man ju på HR som förstår frågan, som ser utmaningen liksom, men har svårt för att få resten av organisationen, inklusive ledarna då, liksom att ta till sig detta. Hur kan vi hjälpas åt att sälja in det här? Att om vi sätter detta på agendan så följer ekonomin och inte tvärtom. Hur hittar drivkrafterna? Ja, vad är det vi ska trycka på liksom? Och är det några lärdomar som vi har gjort oss? Nej, men alltså efter hälsopiloten, så en av de första lärdomarna vi tog var ju det som vi har varit inne på med det individuella. Man tycker att hälsa är, eller man behöver olika saker, och hälsa är lite olika för olika personer. Det är ju väldigt lätt att man försöker skapa liksom ett program som ska passa alla. Och det märkte vi att det fungerade inte alls. Därför man tappar 75% för att de är egentligen inte intresserade av just det som vi satsar på här och nu. Så att man behöver liksom ha resurser internt för att man också ska kunna hitta liksom olika lösningar för olika personer. Det behöver vara integrerat i organisationen, att det liksom, det ligger i företagskulturen, och det måste vara på ledningsgruppens agenda. Det här är en jätteviktig fråga som är kopplade till företagets lönsamhet och egentligen företagets varumärke skulle jag säga också. Hur man tar hand om sina medarbetare. Men det, och en annan grej som jag läser från er hälsopilot, det är ju att ni bara gjorde det. Kan det också vara så att vi kan sitta analysera om vi ska göra en grej och sen så blir det så stort och så liksom. Men egentligen så är det du som lite som en eldsjäl som egentligen inte från början hade ett riktigt ansvar kring det, men du driver igenom, nu gör vi det här. Och här står du och pratar om det nu. Så kan det inte vara också en lärdom att vi måste bara börja testa, justera, givetvis inte vara naiva i det, men våga få fram liksom, ja men okej, det här fick vi fram någonting och det ledde till nästa grej. Har ni varit duktiga på det? Jättebra. Man kan ju vara rent krass också. Sätta sig med ledningsgruppen och visa svart på vitt. De här sjukskrivningarna har vi, det här kostar det. Och sjuknärvarokostnaden kanske vi inte ens ser i det. Det är så mycket mer. Så här ser stödet från Arbetsmiljöverket ut. Det här ska du göra för att ta ditt ansvar vad gäller arbetsmiljöarbetet. Öka kunskap, medvetenhet och se faktiskt, jämföra alternativen. Så mycket mer lönsamt det kan vara om man bara agerar och kommunicerar där. Men jag tycker det är intressant det här du sa med test, för det har vi kommit fram till, det fungerar väldigt bra i de flesta organisationer. För förändringsarbete är ju svårt.
Och det är många personer som tycker att det är jättejobbigt med förändringar. Men om man kallar det en test eller en liten pilot, då är de flesta med. För att då kan man ju alltid backa. Blir det inte bra så går vi tillbaka till vad vi hade. Men det händer ju nästan aldrig att man verkligen går tillbaka till det man hade. Vi testade saker som kanske inte fungerade. Men vi kom ju ändå i alla fall ett halvsteg framåt. Det är sedan man får flytta sig bakåt. Och folk blir mer öppna för det än att man säger nu är det här som gäller. Mm. Utan nu testar vi lite nya saker. Mm. Så det har varit en sån vinnande sak hos oss, känner jag, att vi har kallat det test. Jag tyckte du nämnde ett kul exempel på, just nu så testar ni att en timme i veckan, hur var det nu? Du får berätta själv. Just nu har vi precis startat upp och det, ja, hälsotimmen kallar vi det. Men det handlar egentligen om... Innovativt. Ja, har ni tänkt till lite? Precis. Och det handlar egentligen om att man ska ta en timme av sin arbetstid, alltså sin 40 timmars arbetsvecka, och göra någonting för bara sig själv. För det är så himla mycket, det är barn som ska hämtas och det är det som ska fixas, och man ska göra det på bara ta en timme arbetstid, fokusera på någonting som gör att jag mår bra. Och sen så har vi en rapportering av det efteråt, vad vi har gjort. Man får tips på hur man kopplar av, men man får också lära sig väldigt mycket mer om sina medarbetare, liksom vad de behöver för att få med som allra bäst. Ja, för jag kan tänka mig att det är nästan lika givande att just dela med sig av. Absolut. Vad gjorde du på din timme? Och vad då får vi liksom förebilder och ambassadörer i organisationen. Yes. Där har vi provat liknande koncept tidigare, där vi haft en som en pilot. Men det gick så där. En del tyckte det var jättekul och kunde visa vad de hade gjort, och man fick poäng och man jobbade i grupp. För där, det visar på hur olika vi är. En del tyckte att det var jättespännande med det, lite tävlingsmomentet, fysisk aktivitet. Men en del passar inte för och ville backa ur helt. Då vill inte vara med. Nej, och jag tror mycket det som du pratade om innan också, att man får lov att känna att man får lov att göra fel. Så det är också liksom folk som sitter och säger, jag har inte prioriterat min hälsotimme, jag har inte gjort någonting alls. Och det kan också vara att någon dag så hade vi någon som är jag satte mig på ett café och ett frukost och fika en timme. Det är ju också mentalt välbefinnande. Att uppmuntra till att bara vara. Ja. Att gå från att göra till att vara. Jag tänkte också några av de lärdomar som vi har skrivit i boken. Då jag och Ann-Marie då, som är HR-chef på Öresundskraft. Det var just det här att det tar tid att tränga igenom. Man tänker det här är ju någonting bra. Det här är ju någonting som alla kommer bli jätteglada när vi presenterar att vi kommer att göra detta. Men det tar jättelång tid. Även för de bra grejerna. Att, nickade du till mig eller? Ja, du kände igen det. Att man förstår att det kan ju ta liksom 6-7 månader att bara förankra att nu gör vi detta. Sen tar du ännu längre tid för dem att faktiskt börja nyttja det, och att ledarna börjar uppmuntra sina medarbetare. Och att man liksom känner att ja, men så är det. Och att man har lugnet i det, och att man jobbar långsiktigt med frågorna och strategiskt med frågorna. Och sen också i kommunikationen och i förmedlandet av all den här informationen, att verkligen nyttja alla kanaler. Vi gjorde en sån här bruttolista på alla sätt vi kunde nå alla medarbetarna. Det var allt ifrån, är det okej att skriva någonting när de sitter på toaletten? Vilket här i Almedalen inte är något som helst problem att ha all möjlig propaganda där. Men också att vi gjorde listor på, liksom, ja, men vi, till exempel hade vi ett tag att vi tyckte att när vi gjorde aktiviteter så kom folk inte. Vi kände liksom, ah, men en timme var mycket att gå på en föreläsning, och vi hade tagit in de här fantastiska föreläsningarna. Så istället så bestämde man för att vi gör en trappföreläsning. Alla ska ner för den där förbaskade trappan till lunchen varje dag. Och så skrev jag ett manus till vad vi ville förmedla. Gav det till 5 stycken ambassadörer i företaget som stod på varje trappnivå. Så att när de kom ner så fick de en minut där. Och sen så nästa så hade vi någon bild och så sa vi någonting annat. Och när de väl kom ner till lunchen så hade de gått igenom en 5-7 minuters mikroföreläsning omkring ett ämne som vi ville förmedla. Så att prova innovativa sätt att nå dem. Därför att vissa gillar en anslagstavla, andra är så, varför har vi det? Det ska vara digitalt. Men nyttja alla kanaler som är där. En annan lärdom bara. Vi pratar mycket om stora företag och man har så mycket möjligheter hur man kan jobba med hälsa och så vidare. Men 4 av 5 företag i Sverige är ju faktiskt småföretagare. Och de har ju sina utmaningar och kan kanske inte göra alla dessa piloter och satsningar. Men att tänka på även där att det är så oerhört viktigt faktiskt att jobba med arbetsmarknaden.
arbetsmiljön även under de frågorna, även om man har 3 medarbetare. Mm. Det är bra om de 4 personerna trivs bra ihop, för då kommer de att prestera så mycket mer. Mm. Så att de behöver också det stödet och kunna jobba på ett bra sätt. En annan stor utmaning tycker jag, det är frågan om det ska, när man gör en sån här fantastisk insats då, om man tänker vi lägger resurser på det, det är ett viktigt budskap till våra ledare och medarbetare, ska det då vara frivilligt eller ska det vara obligatoriskt? Och den tycker jag är jättesvår liksom, för att då blir det, gör vi det obligatoriskt så säger alla liksom, ännu en grej vi måste göra, vi har ju redan så mycket. Medan man tycker, ja men det här är en förutsättning för att ni ska kunna prestera på den andra nivån. Har ni några erfarenheter ifrån det som ni känner, här har vi gått in och pushat lite för att det faktiskt ska vara obligatoriskt närvaro på en föreläsning eller i ett visst pilotprojekt? Vi har inte obligatorisk hälsa, vi har viss obligatorium kring vissa möten och samverkan. Men jag tycker att det är upp till var och en av ledarna att bestämma om de vill ha obligatoriskt. Mm. För det som jag kan tycka är lite sunt och positivt med att ha obligatoriskt kring hälsa, det är att man visar att det är så oerhört viktigt. Likväl som man ska vara en schysst arbetskompis så ska man ta hand om sin hälsa också. Mm. Så det, jag tycker inte att det egentligen är konstigt. Vi har inte heller haft det obligatoriskt, men däremot kan man ju fundera på om inte det är rätt väg att gå. Om man tittar på hur kopplat det är till lönsamheten i företaget så är det väl klart att företaget också ska kunna ställa den typen av krav på sina medarbetare. Sen beror det på liksom vad man pratar om. Man behöver ju som sagt inte idrotta, men att man bryr sig om sitt eget välmående, det tror jag att man kan behöva pusha en del för att folk ska ta sig tiden. Och jag tror också det är lite, det är lätt att tänka, du sa lite tidigare som nice to have initiativ, men egentligen så är det ju grundläggande för att vi egentligen ska nå en hållbar framtid att vi jobbar med de här frågorna. Är det någon som, vi kommer att vara kvar här, så att om ni har frågor så får ni jättegärna haffa oss. Men är det någon som har en fråga som ni vill ställa till oss nu, som ni känner att vi ska avsluta med? Nu har vi lovar att vi inte skulle snacka så mycket. Och att vi skulle, precis. Ja, precis. Men man blir lite så här entusiastisk. Ja. Så det är den här igen, personliga ansvaret liksom. Blir det då ännu ett last för medarbetarna och ledarna, eller vad är det egentligen som ligger på arbetsgivaren? Arbetsgivarna har det långtgående ansvaret. Det är ju lagreglerat på olika sätt och i föreskrifter, så det är egentligen väldigt tydligt om man läser. Så den måste ju se till, genom de här regelbundna samtalen, stämma av arbetstider, arbetsbelastning, förväntningar. Se till, den har ju ett ansvar för att minimera risken för ohälsa och skada på arbetet, och till det ligger ju även den här biten. Mår du bra? Vi måste se till att du mår bra. Hur kan vi få bästa prestation och mående? Ja, jag tycker också att det är så pass svårt för arbetsgivarna faktiskt att skapa det där lugnet som man eftersträvar som människa idag, därför att det speglar den värld och det samhället som vi lever i. Och i väntan på den förändringen som kanske måste ske organisatoriskt eller på andra nivåer, så känner jag som människa och som medmänniska att jag vill ta på mig det personliga ansvaret för att åka med i vardagen och för att åka med min familj och för att åka med och engagera mig i den världen som jag är här. Så att jag tror att det är liksom, det är ju FN som går in och säger liksom vissa grejer, World Health Organization, arbetsgivarna har sina krav. Men det fråntar inte att vi också som individer och medmänniskor i den här världen och i det samhället vi är, har ett ansvar att se till att vi tar hand om oss själva så att vi mår bra. Men jag förstår frågeställningen. Den är jättesvår. Nej, nu måste vi sluta. Så är det bara. Tusen tack för att ni tog den här stunden tillsammans med oss. Och tack Sofia och Kristina för att ni var med. Tack så mycket.